Välkomna till Aktiespararna och Småbolagsdagen här i Stockholm. Vi ska snart få lyssna på en företagspresentation av Eurosin Vaccin. Och den kommer att ges av bolagets vd Hans Arvidsson. Efter den presentationen så kommer jag och Hans att ha en pratstund. Och då kommer ni från publiken att ha möjlighet att ställa era frågor. Och ni som medverkar via webben kommer också att ges möjlighet att närvara genom att ni följer den instruktion som kommer att uppenbara sig på skärmen. Hans, hjärtligt välkommen. Ordet är ditt. Varsågod. Tack ska du ha, Peter. Och välkomna alla ni som har kommit hit och ni som är med på webben. Jag ska ta igenom en ny presentation av Eurosin Vaccines. De som har följt oss såg att vi ingick ett nytt intressant avtal igår om en ny vaccinkandidat. Så den kommer jag att vara väldigt nöjd med att kunna presentera som en del av den här presentationen. För Eurosin Vaccines är ett vaccinutvecklingsbolag med många möjligheter där vaccinutveckling i en portfölj av vaccinkandidater finns med som våra grundstenar. Och där har vi nu, förutom den klamydia vaccinkandidat som vi har arbetat med en tid, också lagt till en vaccinkandidat mot herpes simplex virus typ 2. Och det vi bygger vår verksamhet på är en genuin erfarenhet av vaccinutveckling som vi har skapat och byggt upp under årens lopp, där vi har varit aktiva under en lång tid och där vi växlade om 2018 och efter att fokuserat på vaccinutveckling ända upp till klinisk fas bestämde vi oss för att fokusera på andra områden inom vaccinutveckling där vi tidigare jobbade med nasala vacciner. Nu har vi gått in på vaccinutveckling generellt och där under de senaste åren ett klamydiavaccin har varit huvudpersonen. Så den erfarenhet vi har genom åren är en mycket viktig beståndsdel i verksamheten framåt. Och där har vi också en styrelse med mycket stor erfarenhet. With a charismatic personality and a well-recognized face within the vaccine industry, he seems to be engaged in all aspects of it, now facilitating organizations to wise decisions. With Swiss precision, he leads the way of the board, where not to be found on a golf course. This distinguished gentleman has spent his entire career in life science, at first as a business developer within Big Pharma. Later, he imparted his experience with a multitude of startups. Parallel to this, for many years, participating in the development of the Swedish Shareholders Association. Our singing and earthy member origins from an entrepreneurial family. Today, he manages portfolios of investments and engages as a non-executive director. This, while managing a large industry group and participating in the local hunting community. He's also one of the early investors of Eurosin Vaccines. He was born at the very heart of the European vaccine industry, the scenic hills of Siena. But his engagement for better vaccines reaches globally. As a multi-talented person, he masters academic as well as entrepreneurial and advisory roles of this field. Preferably, he charges his batteries on a swift horseback ride round his farmhouse. Dr. Pierre Morgan. Dr. Hans Arvidsson. Professor Emanuele. Jan Sandström. Per Turesson. We are the board of Eurosin Vaccines. Så som ni ser så är sammansättningen av styrelsen mycket bra kombination av erfarenhet av entreprenörskap, industriell vaccinutveckling, industriell läkemedelsutveckling generellt och universitetsbaserad vaccinutveckling. Så jag har ett mycket bra stöd, diskussionsstöd i den styrelsen. Som sagt, vi arbetar med en portfölj av vaccinkandidater i Eurosin Vaccines och
Den som har legat med sedan ett par år är en vaccinkandidat mot klamydia. Klamydia är en sexuellt överförd sjukdom som är bakteriell. Finns inga vacciner idag. Och WHO har identifierat det här området som ett tydligt behov och där man själva WHO har tagit ställning för att det behövs ett tydligt fokus på vacciner mot klamydia. Det finns ungefär 130 miljoner fall varje år globalt. Huvuddelen av den sexuellt överförda klamydian visar inga symptom. Och det i kombination med att den kommer med en del svåra komplikationer är ett ypperligt läge där det är mycket, mycket bättre att förebygga istället för att behandla. För sådana komplikationer som sjukdomen kan föra med sig omfattar till exempel infertilitet, framförallt hos kvinnor. Utomkvedshavandeskap och för tidig födsel i samband med graviditeter. Det kan också leda till en ökad mottaglighet för andra sexuellt överförbara sjukdomar, till exempel HIV. Så igen, klamydia. Även om den går att behandla med antibiotika idag så är den ett ypperligt exempel på en sjukdom som borde förebyggas. Och då kan vi lägga till att kan vi förebygga med vaccinering, då minskar vi också antibiotikaanvändningen. Vilket är en fördel ur synpunkten att antibiotikaresistens inte i samma omfattning byggs upp. Ett förebyggande klamydia-vaccin har av vår brittiska marknadsanalysfirma bedömts ha en marknadspotential i samma storleksordning som HPV-vaccinerna. Alltså de vacciner som både Gardasil och Cervarix som ges till ungdomar idag. Och det innebär att vi har en marknadspotential som är flera gånger blockbuster-potential. En blockbuster brukar man säga har en marknadspotential på 1 miljard US-dollar. Och Gardasil och Cervarix tillsammans sålde för 4,2 miljarder US-dollar 2020. Och prognostiseras till 6,9 miljarder US-dollar i försäljning 2026. Detta tillsammans med det stora tydliga behovet som jag var inne på tidigare och med en begränsad konkurrens i fråga om pågående utvecklingsprojekt gör att vi ser den här möjligheten som mycket intressant för oss i Eurasian Vaccines. Nytillskottet i vår portfölj är en vaccinkandidat mot herpes simplex virus typ 2. Och den kommer jag att kalla HSV2. Det är också en sexuellt överförd sjukdom, men som ni förstår en virussjukdom i det här fallet. Även här saknas både förebyggande och terapeutiska vacciner. Och även här har WHO pekat tydligt på behov av vacciner. Och i jämförelse med klamydiafallet där WHO pekar på ett behov av profylaktiska vacciner så pekar WHO för HSV2 ett behov av både terapeutiska och profylaktiska vacciner. Det är ungefär 500 miljoner människor globalt som har HSV2-infektion. Den kan också komma med ett antal otrevliga komplikationer där smärtsamma blåsor och sår på genitalierna är en av de vanligare. Och det leder ju också till en negativ påverkan av livskvaliteten eftersom sexuella relationer påverkas naturligtvis
när man inte vill smitta sin partner förstås. Även när det gäller HSV2-infektion så ökar den risk för andra sexuellt överförbara sjukdomar. Och det som är mest uttalat här är HIV också. Inte nog med det, utan neonatal herpes, alltså herpesinfektion hos nyfödda, kan också leda till allvarliga fall. Även om den är sällsynt så är det ett stort skäl för gravida att hålla koll på den här sjukdomen. Som sagt, ett stort tydligt behov av både terapeutiska och profylaktiska vacciner mot HSV2 gör att vi ser det här som vår nästa stora möjlighet i vår portfölj. Det vi tillkännagav igår var att vi ingick ett avtal med Red Biotech i Schweiz utanför Zürich. Där avtalet ger oss global rätt att utveckla och kommersialisera vacciner mot herpes simplex virus typ 2. Det är inga pengar som byter ägare i det här läget när vi skriver avtalet, utan vi, Eurasian Vaccines, leder utvecklingsarbetet och Red Biotech och vi delar på intäkter från tredje part när vi sluter licensavtal med en sådan. Avtalet omfattar både terapeutiska och profylaktiska HSV2-vacciner. Även om det är en terapeutisk vaccinkandidat som har genererat mest dokumentation från Red Biotechs sida, så det är den som har fått oss extra intresserade. Och avtalet omfattar både protein- och mRNA-baserade vacciner. Där resultaten ifrån djurstudier har genererats huvudsakligen från proteinbaserade vacciner, men nyligen så kompletterade Red Biotech med innovationer inom mRNA-området, och den som har följt med vaccinområdet under de senaste åren ser att ett mRNA-vaccin kan ha stora fördelar i fråga om snabbhet i utvecklingen av själva vaccinkomponenten och tillverkningskostnaderna för själva vaccinet, det aktiva. Resultaten som Red Biotech har genererat och som gjorde oss intresserade, det var resultat som genererats i marsvin som blir skyddade mot smittan, som blir bättre av smittan med HSV2-vaccineringen från Red Biotech. Så här har vi ett område där vi går in med både möjlighet att utveckla terapeutiskt och profylaktiskt vaccin. För den mycket, mycket sannolika effekten av ett sånt här vaccin är att det också skulle förebygga. Det som ligger framför oss nu inom det här området är att vi planerar den fortsatta utvecklingen av HSV2-kandidaten. Självklart har vi en övergripande bild av hur utvecklingen ser ut framöver. Men nu går vi in i större detalj, planerar både prekliniska studier, kliniska studier framöver, hur patentstrategin ska se ut och aktiv marknadsföring och affärsutveckling. Och här kan vi lägga till att ett terapeutiskt vaccin, alltså ett vaccin som går ut på att bota eller lindra den sjukdom som redan finns, den kräver betydligt mindre omfattande kliniska studier. Och det gör att utvecklingsprogrammet
fram till en marknadsförd produkt, för ett terapeutiskt vaccin är betydligt mer begränsat än det är för ett profylaktiskt vaccin. Där en mycket stor gruppstorlek ofta krävs i det kliniska programmet. Framöver ligger också djurförsök och andra försök som kommer att bygga ett underlag för oss för att kunna ta beslut om vi går vidare med den proteinbaserade kandidat som Red Biotech har genererat mest resultat på. Eller om det finns skäl för att switcha till den mer attraktiva mRNA-kandidaten. Attraktiv ur en del aspekter. Det vill vi studera innan vi tar ett sådant beslut. Och naturligtvis vill vi också titta närmare på om vi som ett andra steg kan utveckla ett profylaktiskt HSV2-vaccin utöver den terapeutiska vaccinkandidat som vi redan ser resultat på. Det här kommer vi att följa upp under året med mera information om de här aktiviteterna naturligtvis. Så, det här är de två vaccinkandidaterna som vi idag har i vår utvecklingsportfölj. Och det vi gör inom Eurasian Vaccines är att vi fokuserar på att brygga över gapet mellan innovation och marknad i form av de marknadsförande vaccinbolagen. Och det är precis det vi gör. Vi snappar upp de här innovationerna genom att vara ute på partneringkonferenser och vetenskapliga konferenser. Och där kan jag lägga till att relationen med Red Biotech, den startade i en partneringkonferens där Red Biotech letade rätt på oss och såg att Eurasian Vaccines ser ut att kunna ta vårt vaccin vidare. Låt oss prata med dem. Och det är här i det innovativa skedet där vi fångar upp kandidaterna. Det värdebyggande vi gör, det börjar redan i selekteringen av kandidater. För om vi väljer rätt kandidater, då har vi mycket större sannolikhet för att lyckas. De experimentella aktiviteterna som bygger värdet på våra kandidater, det gör vi i preklinisk och tidig klinisk fas. För att sen licensiera ut till marknadsförande vaccinbolag. I form av en licensdeal där vi i viss mån delar med den partner som vi har fångat upp innovationen ifrån. Så det är här i mitten läget vi bygger de fysiska data. Det som ligger i vår plan framåt är milstolpar i det klamydia-vaccinprojekt som vi har drivit en tid. Och som sagt, vi kommer tillbaka med en tydligare tidplan när det gäller den nya HSV2-kandidaten. När det gäller klamydia-vaccinprojektet så är vi i slutet av utvecklingen av tillverkningsprocessen av det aktiva proteinet. När den processen är satt, då kommer vi att tillverka studieprodukter och sätta igång den toxikologiska dokumentationen. Den kliniska studien som vi planerar att sätta igång under nästa år, den kommer vi att tillverka produkter för under första halvåret och sätta igång den kliniska studien. Och med den här tidplanen så kommer vi alltså att generera kliniska data under 2024. Och det är naturligtvis en mycket, mycket viktig milstolpe för oss. För det är de kliniska data som vaccinbolagen vill se innan de går in i en licensrelation. Parallellt med utvecklingsarbetet så fortsätter vi att bygga portföljen. Jag bedömer att vi bör ha tre vaccinkandidater i olika
skeden eller fler för att optimalt utnyttja de resurser och den erfarenhet som finns i bolaget. Så att vi tittar närmare på nya kandidater och vi bedömer ett antal där vissa ingår i sexuellt överförbara sjukdomar som klamydia och HSV2 gör, andra inte. I samband med det, där jag är ute i partneringkonferenser, så tittar vi också på relationer nedströms i värdekedjan till vaccinbolagen och träffar i princip alla de stora regelbundet. Det är ingen tvekan om att klamydia och HSV2 är två väldigt intressanta vaccinkandidater för de stora vaccinbolagen. De vill se data. Men är de bra, då tror jag på en mycket intressant resa framåt. Så Eurosyn Vaccines, ett vaccinbolag med många möjligheter i. Och det jag har försökt förmedla idag, det är att vi står för vaccinutveckling och vi har byggt upp vår portfölj och är på god väg att få en optimalt stor portfölj som idag innehåller inte bara klamydia-vaccinet utan också HSV2-vaccin. Tack så mycket. Tack så mycket, Hans. Tack så mycket. Jag ser på dig att du är stolt över det avtal som du har pratat om här och som du kommunicerat kring. Ingen tvekan. Ingen tvekan, nej. Det går inte att ha misstag på. Det betyder mycket. Ja, mycket. Och du ser onekligen en spännande framtid med de här möjligheterna. Absolut. Ja. Nu har vi en portfölj som inte bara är ett projekt. Nej. Och det är två tunga projekt också i portföljen. Ja. Det medför en del utmaningar att få in det här. Spännande. Och då tänker jag på lite kostnader framåt. Både i kort och i långt perspektiv. Utan att du ska gå in på kronor och ören eller miljoner kronor och miljoner och ören. Men det finns en plan för detta, antar jag. Det gör det. Vi har en övergripande uppfattning om hur det ser ut framöver. Och annars skulle vi inte göra det här. Nej. Och den planen framåt ser ut så att för HSV2-vaccinet som vi nu tar in så kommer vi att under det närmsta året ungefär helt och hållet fokusera på prekliniska studier, yeah. Djurstudier och början av produktutvecklingen, den fysiska produkten. Men i en omfattning som under det närmaste året är mycket begränsad för att kunna försörja djurstudierna i prekliniken för att generera det resultat som vi behöver för att ta ställning till huruvida vi ska gå vidare med en mRNA-baserad vaccinkandidat eller en proteinbaserad vaccinkandidat. De studierna behöver vi och under det närmaste året så kommer det att genereras med prekliniska studier som naturligtvis inte är gratis. Nej. Men jämfört med vår övergripande budget så kommer jag att kunna hantera det. Okej. Ja. Jag kan lägga till att på längre sikt, klart att det kostar mer att utveckla två projekt än ett. Absolut. Goes without saying. Ja, absolut. Men jag utgår ifrån att marknaden inser värdet av de här två produkterna tillsammans. Ja. Sist vi träffades så hade du också ett avtal som stavades Spixia. Stämmer det? Stämmer. Hur fortlöper det? Ja, det är klamydia-kandidaten det. Det är klamydia-kandidaten. Jajamän. Så att det vi fokuserar och de investeringar vi gör i vaccinutveckling just as we speak, det är klamydia-vaccinkandidaten. Mm. Och det var den vi licensierade in av Spixia. Mm. Gott. Vad heter det? Vi har fått en fråga här. Från någon som har lyssnat, jag vet inte om du kan relatera till den, men vad är det som gör era kandidater unika jämfört med andra?
det är väl vaccinkandidater de syftar på det. Du har ju varit inne på det, och mycket av det som ni tittar på just nu har ju med sexuella överföring eller sjukdomar att göra, som transfereras den vägen. Det är väl en av de sakerna som är unik, men där finns väl säkert fler också som du kanske vill lyfta fram som investerare kan bära med sig. Om jag uppfattade frågan rätt så var det syftaren på klamydia-vaccinet. Det tror jag också, jag har i andra sammanhang nämnt att den enda konkurrent som har genererat kliniska resultat med en klamydia-vaccinkandidat i dagsläget, det är Statens Seruminstitut i Danmark. Mm. De har en snarlik kandidat som riktar in sig emot en liknande del av klamydia-bakterien. Men deras protein är enormt mycket större än det vi har. Så att vi har en mycket nättare protein komponent som är den aktiva beståndsdelen, vilket gör att vi kommer att kunna producera den enklare, billigare, erbjuda en större lönsamhet för verksamheten, och framför allt så tror vi oss kunna generera resultat som vaccinindustrin efterfrågar. Det ser ut som SSI har tittat närmare på trakom, alltså ögoninflammationer, infektioner i tredje världen under sin senaste studie. Vi fokuserar väldigt hårt på sexuellt överförd klamydia. Just det. De erfarenheter som ni har tagit med er från det du just beskrev, är det som har gjort att Red Biotics har kommit till just er och sett att här har ni en edge? Eller är det du som har knackat på hos dem och sagt att det ni har vill vi gärna vara med och sätta tänderna i och utveckla ytterligare? Eller är det en kombination av det? Som jag nämnde så stötte vi ihop i en partnerkonferens, och det var tack vare att Red Biotech kontaktade oss. Jag hade faktiskt inte lyckats identifiera dem från mitt håll. Nej. När jag fick den kontakten, och det är det som är så underbart med partneringkonferenser. Man upptäcker saker som man inte ens visste att man inte visste. Ja, okej. Okay. Ja, så ser man. Du, vad ska vi tänka på här framöver? Det du har beskrivit är ju spännande. Är det andra saker som vi ska följa och hålla ögon och öron öppna på för att se vilka fina framsteg ni gör här? Ja, vi har ju våra två kandidater nu, där klamydia-vaccinutvecklingen är inne i en projektfas där vi dag för dag genererar data på vägen fram emot kliniska data. Under tiden från nu och framåt så kommer vi att detaljplanera utvecklingen av HSV2-vaccinet och ta de beslut som behövs på vägen fram där, mRNA-baserat, proteinbaserat, bara terapeutiskt eller kanske också profylaktiskt. Och parallellt med det så går vi vidare med att fylla på portföljen med ytterligare kandidater. Vi, för att växa på det viset som vi nu gör, så är det klart att vi behöver växa som organisation också. Vi är fortfarande väldigt, väldigt små och effektiva. Men för några veckor sedan så flyttade vi inom samma hus till lite större kontor och lite större labb. Okay. Så att vi förbereder på det som komma ska. Ja. Det händer mycket. Det gör det. Det kommer att hända ännu mer. Så är det. Det ska bli spännande att följa. Det tycker jag också. Ja. Och ett sätt är ju att du kommunicerar med marknaden, så där kommer vi också att få ta del av de Absolut. Nyheter som ni sprider. Ja. Jättebra. Stort tack för att du kom hit idag. Tack Lycka till. Tack själv.